Hejsan allihopa, nu tänkte jag göra en haul-video. Det är från typ lite olika tillfällen jag har varit och handlat, köpt, whatever. Och jag vet inte vad det kostar, fast, eller vissa saker vet jag, vissa saker vet jag inte. Och jag har typ använt allt, så ja. Då är liksom prislappen borta. Men vi kan börja med det som jag köpte på H&M. Köpte den här. Den. Så här. Här är det genomskinligt vid de här svarta. Och den är bara helt grå på baksidan. Den köpte jag. Om ni vill veta vad det är för storlek, så är det storlek S. SS. Så den. Och så köpte jag... Vänta, vi ska... en sån här vanlig långärmad med luva, en grön sån här som finns på H&M. Och det är också storlek S. Sen på en butik som heter den Zigzag, jag tror den heter Zigzag eller något sånt. Där köpte jag denna tröja. En lång så här lång jag var barn. Och står den i texten. Sen är den bara helt svart här bak. Så. Och mitt hår snarare rakt upp. Det är också storlek S. Sen köpte jag också den här där. Det är typ så här. Läder eller något sånt. Fickläder eller något. Och så typ tre kvarts armar. Den typ... Den är jättelång. Den är som en klänning på mig. Och det här är storlek S. Det är klänning på mig typ. Den är bara helt... Här. Vit, svart. Och sen köpte jag också förresten från H&M ett pack med trosor. Det var tre stycken, ett par blå, ett par rosa och ett par typ med cupcakes på. Och det var typ spets så här runt i kanten. Men de är tyvärr använda, så de är i tvätten. Jag kan inte visa dem. Sen kappal en annan gång med jag och mamma. Klena. Köpte jag ett par byxor. Kanske ska klippa dem. Och jag vikt om sen. Så det går att vika ner, men jag har vikt om. De är jättesnygga, tycker jag.
Det är storlek... Storlek 36. Japp. Sen så köpte jag också... Förresten, de där byxorna kostar... 44,95 tror jag den kostar. Ja, 44,95 är det. Sen köpte jag typ tights. Två stycken. Ett par sådana här. Camouflage. What? Vad heter det? Leopard. Nej, vad heter det? Det är en sån här mönster i alla fall, om ni ser. De kostar 14,95 euro. Alltså 229 SEK. Jag menar svenska kronor. Och det står så här, en för två. Så jag tog två stycken. Jag har storlek 36-38, så S. Då står jag ett par sådana här. Svarta med typ, vad ska man kalla det här, prickar. Silviga prickar. Och de kostar 12,95. Alltså 99 svenska kronor. Och det är också storlek 36-38 S. Och det var 50%. Ja. Aj. Vilken ont i magen. Eller ont i. Aj. Men eftersom det inte kommer upp så mycket videos på ett tag, så är det för att typ, jag inte mått så bra och är ganska nere. Jag har inte haft lust och ork och vara borta från skolan lite och sånt. Så att det inte blivit så mycket videos, men ja. Men det kommer väl komma nu. Börja komma lite oftare nu, tror jag. För nu mår jag lite bättre. Jag filmar med telefonen nu, för jag orkar inte med kameran, för det är jobbigt. Får svårt att få fokus och... That shit. Ja. Idag är lördag och... Det är fint väder ute, solen lyser. Så ska vi antagligen gå ut och göra någonting. Så vad fan, titta. Hela hår. Ja, vi får se lite vad som händer idag. Den här videon är snart 9 minuter, så jag borde avsluta den nu. Den kan bli så lång och ni orkar kolla på den. Varför håller jag alltid på så här? Men ni får ha det så bra, så hörs vi. Och ses. Nästa video. Ni får ha det så bra. Hej då. Han. Det är honom.